Fanfar 2002 är komponerad av Åke Edenstrand och den framfördes utav Livgardets dragontrumpetarkår under ledning av Olle Hermansen. Ja, det är jag som har fått den stora glädjen att den här kvällen ledsaga er genom den här föreställningen. Och min första uppgift, det är att presentera för er kvällens värd. Mina damer och herrar, generalinspektören för armén Alf Sandqvist. Ers kungliga höghet, mina damer och herrar. Swedish Army Tattoo genomförs för 9:e gången i år och för 6:e gången här i Globen. Sedan 1986 har armén varit värd för denna praktfulla musikfest. Vårt tattoo är nu väl etablerat och känt långt utanför landets gränser. Det är en stor glädje för den svenska försvarsmakten att till Swedish Army Tattoo 2002 kunna hälsa musikkårer från Singapore, Storbritannien, Tyskland, Danmark och Norge. Lägg därtill en spännande svensk-afrikansk danstrupp och tre av våra egna svenska musikkårer. Som kronan på verket har vi en solist, Myrra Malmberg, som på senare år nått världsrykte. Tillsammans ska vi bjuda er, kära gäster, på ett musikaliskt fyrverkeri, vackra harmonier och ett framträdande med stor precision. Det är min förhoppning att ni kommer att minnas denna föreställning under lång tid framöver. The Swedish Army Tattoo is arranged for the 9th time and for the 6th time in the Globe Arena. Since 1986, the Army has hosted this magnificent musical celebration every other year. It's a great pleasure for the Swedish Army Forces to greet bands from Singapore, Great Britain, Germany, Denmark, and Norway. Add to that an exciting Swedish-African dance company and three of our Swedish military bands. To crown it all, we have a soloist, Myrra Malmberg, who has reached world reputation in recent years. Together, we offer you, dear guests, a musical firework, beautiful harmonies, and a performance with great precision. It's my hope that you will remember this performance for a long time to come. Ers kungliga höghet, mina damer och herrar, välkomna till Swedish Army Tattoo 2002.
vi vänder blicken upp emot jumbotronen så ser vi att det är så här vi är vana vid att se dem. Leda den bedidna högvakten genom huvudstadens gator till vaktavlösningen på slottet. Men idag får vi möta denna värnpliktsmusikkår utan sina hästar i ett figurativt program som de har övat in på faktiskt endast 5 dagar. Under ledning av musikchefen Sven Lundberg möter vi här Livgardets dragontrumpetarkår.
god.